Jag vill inte sätta mig på höga hästar ikväll, men jag känner mig oslagbar. Hur det än går så har jag redan vunnit så mycket. Halleluja för Sara Larsson och Amy Desismont. Men en sak ska panelen veta. Ni har aldrig sagt mitt riktiga namn. Och publiken och ni där hemma, vi har haft många alltså, luringar, det kan man väl säga. Men mask på mask, det har vi inte haft.